Hejsan, mitt namn är Angelica och jag tänkte från och med nu börja videoblogga. Det här kanske inte blir en jättebra video och mina videos kanske inte blir alltså de bästa så i början. Men jag älskar att typ göra videos, jag gör det varenda jävla dag typ och gör videos hela tiden, men jag vågar inte lägga upp dem. Men nu tänkte jag faktiskt ta mål till mig och börja våga lägga upp videos som jag gör. För att jag tycker det är så jävla kul att göra videos. Så. Och jag sitter och kollar på YouTube. Nu har jag suttit i över en timme och kollat på olika så här, YouTubes. Folk som gör videos liksom så här. Och alltså det ser så jävla kul ut att göra videos. Visst, jag kanske inte kommer få så mycket prenumeranter och så mycket likes och så i början. Men alltså det är inte det jag bryr mig om. Jag vill bara liksom våga visa vem jag är och det kommer jag kunna göra genom videos och så vidare. Och därför tänkte jag att jag ska börja med det här, men ja, och jag är kanske suger på det här. Man kanske inte ens gör så här, man kanske inte ens pratar, så jag har inte en aning om vad man gör och så, men det är så det. Men i alla fall, nu ska jag berätta lite om mig själv. Ja, som sagt, jag heter Angelica Larsson. Jag bor ute på landet med min mamma, mammas kille och min bror, eller jag har två bröder som bor här, men ja. Och våran hund. Sen så, jag är 15, fyller 16 om några dagar. 13 januari. Så det är rätt snart. Jag går i åttan på Ramunder. Jag har gått om ett år. Därför går jag i åttan. Jag går i musikklass. Kanske trivs inte så det är super jättebra i klassen. Men det funkar. Vad ska jag säga mer om mig själv? Alltså jag har höll upp ingen. Alltså jag tycker inte om att göra så mycket. Men jag var hästintresserad förut och tyckte om att vara med hästar och sådär. Men det är inte riktigt lika kul längre. Tycker inte jag. Och så jag håller inte på så mycket med det längre. Så jag gör väl typ ingenting på min fritid. Men ja, jag brukar sitta framför datorn eller telefonen typ. Det är väl det jag gör, men ja, vad ska jag fråga? Jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga och så, men jag tänkte att jag kan lite roliga frågor och så kan jag göra en frågepresentation där ni får veta lite mer saker om mig istället. Men vi hörs! Hejdå!